Vilka tre klockor skulle du välja under 10 000 spänn? Här kommer i alla fall Svante Nilssons tre bästa klockköp under 10 000. Då är vi i Globen på Clockmaster och vi ska få hjälpa Svante att välja ut tre favoriter och de tre bästa köp under 10 000. Vad säger du? Vad man själv tycker så bra, eller vad du tycker? För att bygga upp en samling så tycker jag man ska ha saker som kompletterar varandra. Ja. Jag har valt en klassisk dykare från Certina, DS-PO200. Den är grymt. Meshband. Ja. Sen har jag valt den kanske mest ikoniska öten av alla, Seiko Alpinisten. Ja. Lite mindre, men ändå vattentätt. Den där är ju en favorit för mig faktiskt. Ja, sen gillar jag den där, lite stålboett, lite gulddetaljer i. Ja. Klassiska siffrorna och formen på visarna på den här. Mm. Båda de två är mekaniska urverk. Ja. Då, så att. Sen har jag faktiskt tagit med en Victorinox som kom precis innan jul här. Ja. Och lite, om man vill ha lite bling-bling, att det är lite så man matchar ringen om man är, har gult eller... Den är fin. Vad ligger den på då? Då är man på 7000 nästan här, så att 6895 och en silvertavla. Jag gillar den här svarta ringen, att det är tvåfärgat band och att det är blankt guld och matt borstat stål. Ja. Och man har, tycker man har designat den tunn och fin och även vattentät. Så att. Ja, men grymt. Bra. Tack för idag. Tackar.